Flix Train. Om man gör en sökning bland tyskspråkiga videos så kan man lätt få för sig att det är bland det värsta du kan utsätta dig för. Men hur ser det ut i Sverige? Och kan det verkligen vara så illa? Det är det jag ska försöka ta reda på nu. Vi börjar vår resa i Skövde och här går tågen till Stockholm från spår 1. Vilket innebär att det är bara att kliva ut från stationsbyggnaden för att gå ombord på tåget när det går. Idag består tågsättet av bara ett par vagnar, varav en inte ens används. Men både dess ut- och insida går i limegrönt och lite grått. Ja, men välkommen ombord på Flix Train då. Ja, det är inte så fullbokat idag. Så att jag fick sno mig en komfortplats så att jag inte stör någon annan. Då med det så blev ju benutrymmet något större än på de andra platserna. Så jag ska se om jag kan sätta mig någonstans och finna original benutrymmet också. Annars... Vad ska jag säga om platsen? Ganska hårt säte, men inte på något sätt obekvämt. Det går inte att fälla det. Däremot så man kan inte riktigt få någon lutning om man bakåt så om man vill släppa av. Litet bord som du kan sätta ner och äta din medhavda mat på. För det finns ju ingen servering ombord. Men vi är väl ganska många som plockar upp en dricka eller någonting innan vi går ombord på tågen i vilket fall. Dagens resa är till från Skövde, ungefär 2 timmar, så håller sig väl on par egentligen med vad man får på SJ snabbtåg X2000. Så det är ju nice. Eluttag, ett eluttag och 2 vanliga USB-A-uttag mellan stolarna. Också det ganska trevligt. Och se vad jag tycker när vi börjar närma oss Stockholm. Sätets ryggstöd är väldigt rakt och har ett grönt, lite plastigt nackstöd som ger hyfsat bra support om man vill sova. Även om det knappast känns fantastiskt i och med sittställningen. Bordet är annars rätt stadigt. Om du har väskor med dig och inte vill ha dem under sätet framför dig så finns det hatthyllor att använda. Tåget ska förresten vara utrustat med wifi, men hur jag än gör så lyckas jag aldrig att få det att fungera. Allt jag får är ett felmeddelande och därefter går det inga sidor att ladda. Dessvärre så tar det inte heller allt för lång stund innan sätet börjar kännas obekvämt. Det är inte att ryggen är rak och att det inte går att fälla som är problemet. Snarare så är den där utbuktningen som till att börja med fick stolen att kännas nästan bekväm som till slut blir problemet. Det går helt enkelt inte att ändra sittställning. Det är som att tanken är att man ska slå sig ner och sedan sitta helt stilla i 3 timmar. Hur jag än försöker vrida mig för att kunna vila så går det inte att hitta en bekväm position. Ljudet i vagnen är dessutom fortsatt ganska högt. En snabb mätning med telefonen visar ett bakgrundsljud på någonstans runt 80 decibel, även om det väl knappast får ses som en särskilt vetenskaplig mätning. Under resans gång så möter vi också ett MTRX-tåg, vilka ofta har liknande priser som Flix Train, även om de kör moderna snabbtåg. Efter någon timmes resande så kommer vi fram till Hallsberg som är ett av 3 stopp på resan. De andra är såklart Skövde och strax innan Stockholm så stannar vi vid Södertälje Syd. Efter Hallsberg så tänkte jag att det var dags att ta ett besök på toaletten. Som ni ser så är den rätt stökig. Men vattnet fungerar, det finns tvål och pappershanddukarna är inte slut, så det är ju bra. Ett stort minus är dock klottret och det trasiga toalocket. Jag har nog inte ens sett en toalett i detta skick på ett Regina-tåg från Västtrafik.
och de kan ändå bli rätt vitriga. Ett plus med dessa lokdragna tåg däremot är utsikten längst bak. Att stå i sista vagnen och se tågspåren passera känns på något vis väldigt meditativt. Dessutom är det ungefär som att se på spåret, fast baklänges. En annan sak som är positiv med Flixtrain är att det finns cykelställ. Cykelplats ingår förvisso inte på köpet utan är något du måste betala extra för. Men eftersom att Flixtrain är ensamma på sträckan med att ens tillåta cyklar så är det såklart det enda alternativet om du måste få med dig en cykel mellan Stockholm och Göteborg. Till slut så får jag ändå gå tillbaka till min plats och strax därefter så passerar vi Älvsjö och kör sedan förbi Årstaberg innan vi korsar Årstaviken. När vi kört igenom Stockholm södra så är det inte mer än ett par minuter kvar tills vi kör in på Stockholm central. Internationellt sett så har Flixtrain fått mycket kritik för att alltid vara försenade. Jag har ingen statistik på hur det ser ut i Sverige, men just den här dagen så var vi inte senare än några andra tåg och vi anlände Stockholm 3 minuter efter tidtabell. Något som faktiskt får ses som att vara i tid. Framme på Stockholm central och hur lyder då domen kring Flixtrain? Ja, den blir väl inte jättebra. Sätet till att börja med blev ett större problem än vad jag trodde där i början. Det är inte det att det inte går att fälla. Det finns många säten som inte går att fälla. De flesta av oss har väl tryckt ner oss i ett obekvämt Ryanair-säte och överlevt det i ett par timmar. Men det är någonting med designen på det där sätet som gör att man alltid hamnar i en dålig sittposition och det blir väldigt obekvämt efter ett tag. Jag har nyligen spenderat 24 timmar med att åka lokalbuss och det var i många lägen mer bekvämt än vad det där var. Toaletten, under all kritik, visst det är dessvärre vanligt att många toaletter på svenska tåg ser skitiga och sviniga ut. Men det där var väl lite väl va? Så med det, 219 kronor när MTR Express, åtminstone vid mitt bokningstillfälle, kostade 279. Var det värt det? Nej, det var det nog inte. Så nej, det blir väl inget toppbetyg för Flixtrain. Är det det värsta du någonsin kan utsätta dig för? Nej, det är det inte. Är det bra? Nej, det är det inte heller. Om du vill se fler sådana här reserecensioner och galna äventyr, ja, då tycker jag att du ska ta och prenumerera på den här kanalen. Och du, glöm inte att gilla videon.